Stugplatsen Skår ligger uppe i Gullmarsfjorden så att man kör E6 norrut ifrån Göteborg och svänger av vid Torp och tar 161 hela vägen bort till färjan. Var försiktiga på den här vägen för att det är ganska mycket kameror. Men när ni kommer fram till färjeläget så svänger ni vänster på den här lilla grusvägen och så följer ni den förbi campingstugorna och ända ner till huset. Skår kännetecknas av sin röda lilla stuga som ligger här. Och det är en bra och fin gräsmatta där man kan byta om och göra sig i ordning. Det är ganska djupt om man simmar långt ut men man väljer sitt eget djup. Man tar den backen neråt här och väljer det djupet man vill dyka på. Det är ganska fina formationer om man kommer bort till höger runt kröken här. i är stora klippor om man dyker djupt.